vi framme och vi vill därför passa på att hälsa dig välkommen till Stockholm. Taxi hittar du till vänster om utgången från perrongen. För tunnelbana och pendeltåg, följ skyltningen rakt fram på perrongen. På Arlanda Express biljettkontor i vår vänthall kan du få hjälp om det är något du undrar över. Vi hoppas att du som är besökare ska få en trevlig vistelse i Stockholm. Och till dig som bor här vill Arlanda Express säga välkommen tillbaka till stan. Vi önskar dig varmt välkomna ombord. Snart igen. In just a few minutes, we will be arriving and we would like to take this opportunity to welcome you to Stockholm. Taxis are located to the left of the exit from the train platform. For the commuter trains and subway lines, follow the signs at the platform. If you need any assistance, please go to the Arlanda Express ticket. Arlanda Express hope that our visitors will have a pleasant stay in Stockholm. And we would like to say welcome back to those of you who live here. We want to thank you for choosing Arlanda Express and hope to see you on board again soon.